Ama arkadan simet eller. Jag tror det var någon här. Jag luktar detta huset. Någon här vid mig. Jag bara tar den sista någon för mig. Bara hugga ner den. Och yes med. Perfekt. Åh, oh, till med. Åh, en box. Fick jag där. Apple. Någon är vid mig, Alex. Japp, och det är någon botten av mig. Nej, det är en vid mig. En riktig pass. Ja, en riktig pass med. I mitt hus. Nej, det är bottarna som kommer ut. Nej. Jo, men det var en riktig här med. Ja, det är faktiskt så att prata. Jag är en bottar bara lite. Det var en i mitt hus. Och det är Ragnar som Eliminations eller Silins. Jo, Alex. Så det är bra Eliminations. Oh! Film. Vänner. Nu skopar han. Nu har du butter där borta. Ja, han ser mig. Det är framför mig. Ja, nu skopar han. Jag måste ta det på ett klipp alltså. Japp, aimbot ett. Alltså det känns som aimbot utan radical. Vet du, om man sitter mig i mitten. Ja, aimbot. Alltså det känns som på riktigt. Det är ju, var ju någon som rebootade. Vet du, han, han har i mitten. Kom, kom, vi bygger oss upp på taket. Yes. Så här i grund och bara bang, bang, bang. Mm. Det var en jävla fishstick med mig som var aslån. Det var han som rebootade. Jag tror det var en fishik som gick här. Kom de med, jag vet att de är. Nice. Oh, yep. De är i detta huset. En och. Fishiken låg. Ah! Till med. Perfekt. Jag med på mig. Jag fick jätting på. Jag taggar hon. Tack så mycket för assisten. Ja, men vadå? Det var jag som inte, det var jag som taggade typ allting. Han var ju inte låg. Jag fick ju så himla små. Åh, vad rädd jag blev! Ja, men. Åh, jag behöver... Åh, jag det enda jag behöver nu är shotgun ammo. Det enda jag behöver nu är ingenting. Mycket år ammo har du? 72. Jag är 164. Men kan du droppa alltså, lite shotgun mål? Nej. Jag har bara 4. Jag har 14. Okej. Perfekt alltså. Nice game. Här är det bara, här har det varit tajt. Oj, men såg luta. Nej. Det är nytt dörr här. Är det? Det är någon som har skitit all ut bara. Det är någon sniper till. Nej, men finns det... Varför tar du inte mini på den? Jag måste också ha mini. Ge shotgun ammo. Ge, ta mini. Jag är på. Jag har en minis. Mm. Vi hörde någon skjuta. Nej, vi kommer in nu, vi går in. Sen tar vi den geisen. Geisen. Jag går inte in. Jag har guld, så här, guld hela vägen ut till level 33. Va? Ja. Perfekt, slår vi den geisen.
hjälper till liksom. Vem ska jag ta egentligen om jag blir lite stund? Vad är du där? Du har typ inte sopat. Kom, stick in till mitten här. Yes. Den gejsen. Jag tror nästan det är olutat. Ja, ma. Det är ju olutat. Om inte någon är inne. Någon skjuter här borta alldeles. Upp på sidan, upp på sidan, upp på sidan. Vi kan inte vara här nere om någon skjuter. Ligger vi där nere, de kommer över så... Botta springer där nere, de springer. Kolla, han sitter med oss. Oh my god, jag kommer att falla ner. Någon har byggt här, Alex. Det är eller har varit för. De har gått detta hållet. Japp, det är några. Vart? Nej, det är bottar. Nej, han var jättelåg, Alex. Japp, kom in i valvet. Ruscha valvet. Japp. Här är det. Nu hugger jag oss ner. Jag hugger mig ner här. Är valvet uppåt? Ja. Jag tar en P90 för de är där bakom oss, sakta. Jag lade det jävla som bor. De är här uppe. Ja, alla bort är jättelåg, men de har inte klarat det. De har taggat så styrt. De är ju här. Fan, om de är här, för det var ju någon som sköt där borta. Ja, det är olu... Ja. Japp, zipline. Va? Jag hörde ziplinen. Jag hörde ziplinen. Denna var jag inte alls låg. Japp. Ziplinen. De åkte ziplinen upp. Det hörde jag. Hej, där är det folk! Var? I see a guy. Is he gay? Det såg guys av oss. Oh, någon är över. Någon är... Oh jävlar, de är mycket skjuta. Det är typ... Fem stycken kanske. Ja, vänta, vi pushar på sidan. Eller vi kommer här på sidan, vi flankar. Vänta, jag vill göra... Du flankar hårt. Flankar du hårt så går jag lite mer snitt. Nej, Alex, flanka, bara spring. Man, du kan ju hålla mig, Alex. Jag har rätt. Men jag har rätt då. Men ja, jag vänder. Seklen. Ja, fy fan vad rörelse. Jag tar dem med seklen på mig. Eller möter vi dem i endgame? Va? Eller möter vi dem i endgame? Heal off. Gud, vi väntar in dem. Så gör vi oss i sånt i, för då kommer de att sticka hit. Så det enda valet de har det, sticka in här. Yep. Då kommer de att sticka in i sånt i. När de ligger i sånt i, så kommer vi fram. Japp. Yep. Buske eller? Han väntar ut, så ja. Vi får se. Jag har hur mycket ammo som helst i sniper. Ja, jag var 13 på min hunting. Jag har 50 på min mål. Åh, jag skulle ta den här bulten där, ja. Men jag har en lila hunting.
Och headshotar den i huvudet. Ja, de här ger faktiskt sig lite grann. Kolla detta. Alex, kolla här. Är de till launch? Japp. De sköt. De sköt. De är kolla. Vet jag. Se vad då. Åh, det var så nära. Åh, han har tur här. Vad fan var han hoppade på? Nej, han hoppade där. Får vi se dem. Ha, vad smarta. Rakt ut vattnet. Försök att tagga dem. Aj, jag blir skjuten bakifrån. Vi får skjuta dem. Jag tror någon... Ja, förlåt. Ja, men det är bra. Aj, de är där nere. Var? De springer upp. Från kanten där. Fan. De springer där bakom hörnet. Där. Rakt framför dig. Tack för nu. Ett huvud upp. Han har highgrounden och hans kompis har taggat mig rejält. Oh, wow. Shit, håll mig på laget. Ey. Jag med på mig ett. Hans teammate. Ja. Ja.